Nu har jag två hönor som ja, får ligga på två ägg var. Envisa som synden var de. Det här är Jassan. Hon är en riktig surkärring som hugger mig som fan när jag ska kolla om någon annan har lagt in några ägg under henne. För två ägg får räcka. Så hon ligger på sitt eget och mamma Ellens gröna. Båda gröna. Och sen har vi lilla Malin som är så snäll. Och jag får lyfta henne och titta under hennes mage. Hon litar på att jag inte ska ta ifrån henne det. Så snart blir det kycklingar igen. Två av Maries är tuppar. Tyvärr. Men jag hoppas att de andra två är hönor. Det ser ut så. Japp, så var det. Hälsningar från hönsmorsan.